Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det fredag 13 maj. Det är fredag den 13 idag, Douglas. Va? Det är fredag den 13 idag. Det känns ju inte bra. Och vi är på väg till Stockholm. Vi ska åka och lämna Douglas på jobbet och sen så ska jag och Alice åka till Stockholm och så ska vi vara där idag fredag tills på söndag. Så jag tänkte att jag skulle vlogga hela helgen så ni får hänga med på våra trevligheter. Men du får nog bara scrolla. Ska jag bara scrolla? Jag måste resa med den här. Ska du resa med den där? Alice har reseska redo. Yeah! Jag tänkte att vi ska packa med vagnen för att det blir nog lite gå och eventuellt ska vi till Skansen idag. Så... Jag tänkte när jag ser, men lite. Så man kan resa. Ja. Jag tänker att vi ska hänga med. Välkomna i alla fall. Nu kör vi. Vi har precis kommit fram till Barkarby och Welcome Hotel. Det är precis här bakom. Så jag ska bara ta ut lite grejer och Alice. Och sen ska vi gå och checka in, så tänker jag att ni ska få se rummet och sen ska vi vara här bara typ en timme, sen ska vi åka till Skansen och träffa upp Sara och hennes barn. Har det gått bra, Alice? Ja. Vi åkte och käkade på Max för att vårt rum var inte riktigt färdigt än. Och då sa hon så här: om ni käkar lunch och sen kommer tillbaka så kommer rummet vara klart då. Så nu är klockan strax efter 12 så vi ska åka tillbaka till hotellet. Alltså det är ju liksom på riktigt typ 3 minuter ifrån liksom själva Barkarby, om jag måste säga, handelsplatsen. Så vi åkte bara hit och käkade, så åker vi tillbaka nu. Och så ska vi åka upp på rummet, tänker jag. Ja, men göra oss lite... vad säger man, hemmastadda, packa upp lite och så. Och sen ska vi åka till Skansen som jag nämnde tidigare. Och det är väldigt, väldigt fint väder idag. Det blåser lite kallt men det är 21 grader och sol. Så jag tror att det kommer vara alldeles perfekt för att gå runt där. Och jättekul för Alice att få springa av sig lite också. Så det är planen. Så nu åker vi till hotellet. Hade vi fått där, Alice? Jordgubbar. Men, varmt välkomna, står det. Önskar en fin vistelse hos oss. Vänligen, welcome teamet. Och kolla, vi har fått cola och sånt, Alice. Och jordgubbar. Jordgubbar. Ja, men ta en jordgubb. Va? Det är ju våra, såklart. Yummy, yummy. Ta bort den här. Det var supermysigt hotellrum. Så har man fått lite tofflor och grejer. Och sen ska vi kika på badrummet. Gud, vilken trevlig dusch. Jag älskar när hotell har lite så här lyxigare produkter. Som så här originalprodukter. Oh, jag har så mycket sammandragningar just nu. Oj, nu knackade det. Nu ska vi gå och kika om det är som kommer. De kom med lite spa-grejer till oss. Det var det jag skulle säga. Att, gud så, fokus. Det jag skulle säga var i alla fall att jag får väldigt mycket sammandragningar nu när jag rör mig så här mycket. Och speciellt efter lunchen också när man har käkat och sådär. Så jag tänker att vi ska ta det lite lugnt och sen så ska vi åka vidare. Men, vad var det? Citron. Nej, jag tror inte det är citron, jag tror att det är melon. Nej. Mamma ska snart smaka. Jag vill också passa på att säga att den här delen av vloggen är såklart i samarbete med Welcome Hotel. Det finns länkat ner i beskrivningen om mycket om det här hotellet. Jag kommer självklart berätta ännu mer om hotellet sen för er också. Men så att ni vet om det. Okay. Vad var det du hade fått då? Alltså, de här.
Vi valde en tidning till Alice igår, eller Alice valde en tidning. Och då var det med Frost. Och då fick man en liten söt handväska som hon ska färglägga själv. Klistermärke som hon kan färglägga själv. Det där är någon så här glittergrej. Och så fick hon med pennor och såna här. Superfina. Och sen en tidning då såklart. Men jag tror att det är pysslet som är det roliga. Eller hur Alice? Mm. Blir det bra? Här är det ju superfina som hotellet hade fixat till oss. Men, ni vet, reser man med Prego, då har man förberett sina grejer att ha med sig. Det är alltså allt ifrån bullar, chokladbollar, russin, festisar till Alice, cola, godis, corny. Ja, ni ser. Vi är redo helt enkelt. Och sen så hade Alice också fått valt en sån här. Som hon kan ha här i helgen. Så den ska vi också lägga upp här bland våra snacks. Vad ska vi göra nu? Åka till julbanken. Mm. Det ska bli jättekul. Det står att det ska ta 32 minuter härifrån till Skansen. Och så ska vi hitta parkering också. Så jag tänker att vi åker nu, för nu är klockan 1 och vi ska vara där 2. Det känns bättre att ha mycket tid än lite tid och stressa. Så vi har packat en väska och jag hade ju hängselbyxor på mig tidigare, men nu tog jag på mig gravid tights och sen sa jag bara och så har jag tofflor. Och så har jag också tights. Du har också tights. Och sen har ju du din jacka i bilen också ifall att vi tycker att det blir lite kallt. Yes. Men vi går till bilen. Jag hade ju som sagt packat ner vagnen också så att Alice ska få åka lite vagn. Det var jättelänge sedan du gjorde det. Ja. Ja. Typ när jag var 2. Typ när du var 2. Mm. Och nu är du ju 3. Mm. Så vi drar till Skansen då. A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, something new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. Just nu så har Alice lite fikapaus. Hon äter en chokladboll. Supergott. Och vi har, alltså det är väldigt mycket gå inne på Skansen. Väldigt mycket backar, vilket jag inte tänkte på. Men det går faktiskt bra hittills. Det har funnits några så här hissar som ändå har funkat ganska bra. Klockan är 15 ganska exakt. Och det är väldigt, väldigt varmt faktiskt. Det är perfekt väder för att vara här, måste jag säga. Så vi ska ju bara fortsätta vara här. Barnen har karusell. Vi har varit inne och kollat på akvarium och sen har vi börjat kolla på lite så här miniskansen heter det. Oh my god. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way. I found my way. In bad times, I know I'll be. Nu har vi varit här ganska länge ändå och barnen älskar det här. De springer omkring överallt, kikar och just nu så leker de i lekparken och Sara är med dem. Jag tror nog sätter mig nu för att jag får så mycket förverka. Så det är väldigt mycket backar, väldigt mycket gå. Så jag får lite förverka så jag tänkte att så här, jag sätter mig ner en stund. Och sen ska jag bara gå till ett ställe till där det ska vara nordiska djur. Och sen så tror jag att jag och Alice börjar dra oss tillbaka till hotellet faktiskt. Det börjar bli dags för det. Det tar ju 30 minuter tillbaka till hotellet och sen så ska vi väl typ varva ner lite och gå och käka middag och bara ha liksom en myskväll inne på hotellrummet. Jag ska lägga mig och redigera en podd sen, avsnitt 3 av podden. Fanny skickade precis att vi ligger på plats 83 på Spotify. Superroligt! Och jättekul att ni är så många som lyssnar och skickar DM till oss och ja, men supportar det vi gör. För vi tycker att det är jätteroligt verkligen. Så ja, vi bara fortsätter och
Det börjar blåsa lite så jag har tagit på min tröja. Men emellanåt så kommer solen fram så här, och det är jätteskönt faktiskt. 'Cause I found my way. Jag har precis varit uppe på rummet och båda har duschat lite för att Alice blöja läckte. Så att vi har duschat och tagit på oss klänningen båda två. Jätteskönt. Jätteskönt. Och sen så frågade jag innan vi gick upp till rummet om det fanns möjlighet till att käka här på restaurangen. Som finns på hotellet. Så det ska vi faktiskt prova nu. De hade en valmeny så jag tänker att det passar perfekt för oss att prova. Hotellrummet igen. Middagen var supergod. Både Alex och jag åt burgare. Och klockan är 18.44. Den här vloggen är ju i samarbete med Welcome Hotel Barkarby. Och jag tänkte bara så här pusha för att någonting som jag tycker är supersmidigt, det är att man kan ju gå till pendeln härifrån. Då tar det typ 15 minuter in till stan. Eller om man tar bil så är det gratis parkering här. Eller fri parkering kanske man säger. Och det är en väldigt stor parkering utanför. Så jag skulle typ kunna nästan säga att man kan garantera att man kan få parkering här. Nu är det någon som har druckit cola till middagen och har fått en liten sockerkick här. Och springer runt här i sängen och lever livet. Sen på hotellet så finns det ju spa. Och där är det 16-årsgräns. Sen så har de ju liksom ett poolområde. Och i den poolen, att det sitter spegeln framför den ner, så får barn bada fram mellan 9-12. Så det ska vi passa på att göra imorgon. Så det kan också vara bra att veta att om man vill åka till ett spa där det liksom inte är barn, så är det 16-årsgräns. Men att barn får bada mellan 9-12. Oj. Och sen som jag nämnde tidigare i videon, så är det väldigt väldigt nära till Barkarby handelsplats härifrån. Alltså det är super super nära. Nu håller de på att bygga lite här, så det tar lite längre tid bara för att man åker väldigt sakta och lite kring i krok. Men nej, det är ändå typ 2-3 minuter trots att de liksom har slutat bygga här. Har slutat bygga här? Ja. Vilken koll du har. Är det sant? Ja. Och sen så som sagt, kan jag inte prata. Sam? Ja, mamma bara snubblar på orden. De hade jättegod middag här på restaurangen också. Stort utbud och någonting som jag verkligen vill pusha för, det är ju att, för er som har följt mig ett tag, det är att Alice är ju väldigt mjölkproteinallergisk. Och de anpassade jättebra till henne, det var liksom inga konstigheter, eller för många ställen kan jag tycka typ att det blir jobbigt och blir såhär, ja jag vet inte, eller jag har inte koll, men de verkligen löste det. Ska vi cykla? Ska vi cykla? Ja. Jag har med benen sådär. Och dessutom så inkommer ju... Hallå du, kan jag få avsluta vloggen här? Nej. Jo. Nej, dessutom så informerade de oss innan också vad som är på frukosten och vad som då är mjölkfritt och så vidare också. Bland annat deras egna bröd ska vara mjölkfritt och så. Men ja, ni ska få följa med imorgon också. Men ja, jag ville bara liksom pusha lite för det här hotellet. För jag tycker verkligen att det är superbra och blir lite chockade inte vi har bott här förut. För vi hänger ju så mycket i Stockholm. Hej. Hej på dig. Jag har inte gjort någonting. Du, kan du snälla stå upp bredvid mig för mamma? Helt slut efter idag. Ni vet om att leva med en 3-åring hemma. Alice. Kan du snälla ställa dig här så jag kan avsluta? Ja, nu ska vi äta godis i sängen och sen så ska vi ringa mina föräldrar för de har inte ringt oss på FaceTime. Ja, tack snälla för att ni har kikat. Vi ses i nästa video. Glöm inte att kolla in hotellet och länkarna ner i beskrivningen. Va? Puss och kram, hej då! Hej då!